Våra åtgärder har varit att för det första inkludera alla våra egna tränare och funktionärer via skolningar. Hur kan vi som förening och hur kan vi som lag bli bättre på att ta emot nya spelare och utövare. Den andra åtgärden var egentligen det att hurdana tillfällen kan vi ordna för att öppna upp hela vår förening för nya spelare. Och vi har haft specifika fotistillfällen, vi har haft friidrott, kom och prova på gränkaruseller. Vi har också samarbetat alla olika gränföreningar tillsammans. Och kanske det tredje har varit det att det här har lett till det att vi fattar att vi måste också liksom egentligen fundera på att hurdan ser vår jämställdhetsplan ut och vad är det som vi kan så att säga tillämpa i vår vardag oberoende av religion, nationalitet, språk, färg på hyn så vidare, så är alla välkomna. Och jag tror att det här är liksom det är någonting som har funnits med från början och det är också sånt som genomsyrar vår verksamhet ännu idag. När vi tänker på vårt samhälle idag så vet vi att den växande gruppen är barn och ungdomar som har kommit till Finland av någon orsak. Och jag tror att vi som förening också måste ta vårt ansvar och försöka få med, inkludera, för vi vet också att har du en kiva hobby och du har kompisar och så här så då är ju också den där vardagen så mycket lättare. Att du kanske kan ha det jobbigt i skolan men så kommer du på kvällen till din hobby och där har du igen den här trygga miljön. Så att jag tror på det här att vi är en del av en större helhet. Nu måste jag ju säga att i och med att vi har varit med i det här Welcome-projektet så det har ju varit ett enormt stöd. Alltså vi har ju här fått jättemycket goda råd och vi har fått liksom praktisk också vägledning och vi har fått kontakta med många andra organisationer som kanske för oss inte skulle ha varit det naturliga. Jag skulle säga att man måste vara ganska öppen säkert och försöka liksom hitta de där kanske lite out of the box lösningarna också. Att här i Åbo har vi haft möten tillsammans med många andra föreningar som egentligen inte är idrottsföreningar men som ändå har kunnat hjälpa oss att hitta de här kontakterna och hur vi hittar fram till nya utövare. Men i och med att om vi blir starkare som förening så betyder det också att jag hoppas att våra medlemmar, våra föräldrar, våra funktionärer och tränare också upplever att de är också en del av något större. Att vi tillsammans kan på riktigt vara med och hjälpa till för att göra det här till en bra grej och att liksom vi får en enorm sån här känsla i det hela att hej, att jag har kunnat vara med och skapa det här och att vi får mera barn och ungdomar som har en meningsfull verksamhet. För att om vi får vara en del av deras trygghet och kanske skapa den där trygga punkter för dem några gånger i veckan så tror jag att då är vi på rätt väg.